Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Det har varit ett väldigt bra tag sedan jag spelade in en ny video och la upp för den delen. Och det finns väldigt många förklaringar. Senaste videon jag la ut var den här inför 2020-videon. Och sen har det bara rullat på med sjukt mycket grejer. Det har varit mycket med skolan. Det blir så när man åker iväg till skolan och så orkar man inte riktigt göra någonting med alltså videos eller någonting. Och ja, då blir det som det blir. Sen nu de senaste 2 veckorna, eller ja, 2 veckorna som var innan den här veckan, då har jag varit sjuk. Då ja, då hade jag förkylningar och influensa och allting möjligt sånt. Och man var ju lite rädd för coronaviruset då, men ja, jag hoppas inte att det var coronavirus. Däremot så har jag fortfarande hosta kvar som inte har släppt än. Men det är ingen jättefarlig hosta, utan det är en så här vanlig rethosta typ. Så att det har ju hänt en hel del sen dess. Som sagt, coronaviruset är en av sakerna. Och ja, allt har blivit påverkat på grund av coronaviruset. Speciellt typ spelvärlden tänker jag också, och även idrottsvärlden då. Men jag tänker lite grann på det här med E3. Det blir inget E3 i år, det blir inställt. Men däremot så kanske det blir typ online-event och grejer. Så att det är väl lite sådär. Jag tycker det är lite trist att allting ställs in för stunden. Jag ska få ett nytt headset som ni kanske ser också. Micken är där. Det är ett Logitech Pro X Gaming någonting typ. Coolt headset, mitt andra gick sönder faktiskt. Det bara låg på skrivbordet, jag plockade upp det och det bara gick sönder typ. Jättekonstigt. Och sen har jag haft min praktik just nu på en skola. Så att det också tar ju upp en del tid. Men någonting som har varit väldigt mycket rykten om senaste tiden har ju varit Nintendo Direct. När kommer en ny Nintendo Direct? Och det har ju varit en väldigt lång torka den senaste. Alltså det har inte varit en ny Nintendo Direct sen 4 september någonting tror jag det var. Och varje vecka så har det varit liksom så här: nu kommer en Direct, nu kommer den, nu kommer den. Nu finns det rykten om det här och nu finns det bevis om det här. Och sen nu den här veckan, eller förra veckan tror jag det var, så började ryktena bli lite starkare på grund av att det var några som sa att ja, men den 18 kommer det vara en Indie World, vilket det var också. Och veckan efter så kommer det vara en Nintendo Direct. Och som sagt då, Indie Worlden, den stämde in bra. Så då blev det att åh, det stämmer, då måste detta också stämma. Och vanligtvis så brukar de annonsa en Direct, vad blir det? En dag innan eller två möjligtvis. Och det har inte varit så. Utan helt plötsligt bara shadow droppas den här Nintendo Direct Mini som vi ska titta på. Det är första live reaction video grejen jag gör faktiskt. Och det är anledningen till varför jag gör det är för att den släpptes nu. Alltså nu när jag kom hem typ 3 eller någonting. Så att det var jätteperfekt tid, för det är lite anledningen till varför inte jag kunnat spela in en live reaction video. För att oftast har Nintendo Direct släppts vid 11-tiden, 12 kanske. Och då blir det väldigt sent och mina föräldrar går och lägger sig tidigt. Och jag kanske inte ska prata allt för högt liksom och väcka upp och så. Så att så nu gör vi så idag att vi tittar på den här Nintendo Direct Mini. Den är 28 minuter lång. Får se om jag klipper i den eller inte. Jag skulle vilja ha, ja, kanske klipper i den. Det är lite sådär, jag är lite rädd för copyright, inte för att det spelar någon roll för mig. Jag har inga pengar ändå längre. Men som sagt, 28, nästan 29 minuter lång. Jag har ingen aning vad som kommer i den. Jag skippade alla spoilers. Jag bara kom hem, loggade in på Twitter så att den hade kommit ut, gick på toa och sen så nu satt jag med och spelade in. Så att vi börjar kolla helt enkelt. Okej, lite information där om
om, vad heter det, coronaviruset, covid-19 som det heter. Jag ska se, jag kanske ska sänka på mitt headset. Snälla, hoppas på någonting bra nu. Jag hoppas att ljudet och ljuset är bra. Long ago, two great titans came into existence. Xenoblade, eller? Xenoblade Chronicles. The titans were locked in a timeless battle. Men detta måste ju vara den här Xenoblade Chronicles remaken. Until at last, Definitive Edition kanske heter. Only their lifeless corpses remained. Det här var ju någonting som de visade, ja, Xenoblade Chronicles. Det här visade de ju, var det förra directen? Och då visade de bara att det var typ 2020 den skulle komma. Så att det var inget datum riktigt. Det här är nog ingenting jag kommer att spela tyvärr, för att det är, jag vet inte riktigt, det är ingenting riktigt för mig, ärligt talat. Jag har ju lite svårt för just det här med RPG-grejer. Så att, men det ser lite annorlunda ut än originalet på Wii. Det ser lite mer typ tecknat ut. Eller tvåan. Det är ganska likt tvåan antar jag. Jag vet inte, det ser väldigt bra ut, det gör det. Men det är bara det att det är inte riktigt min grej tyvärr. Jag hoppas ju på så här typ Mario eller Metroid eller någonting sånt där. Och att det är snart de släpps också. Please. It's not over. The people of Bionis will never let you triumph. Tänk om de har sagt bara it's not over och sen bara typ sluta direkten. 29 maj. Tror inte att det skulle släppas så snart ändå. Det är bara typ 2 månader till det. Xenoblade Chronicles Future Connected. Måste jag hosta? Ibland undrar jag om jag har coronavirus i alla fall. Jag vet inte. Jag försöker hålla mig så mycket som möjligt jag kan i alla fall. Ja, men det ser... Jaha, okej. Okay. Men alltså, det ser bra ut. Men det är inte riktigt någonting för mig tyvärr. The game looks better and plays smoother than ever before. Det är typ ett action RPG, men ändå inte typ. Det är ändå liksom välja attack, men du kan ändå röra runt typ. Om jag har förstått rätt. Men jag är glad för er RPG-fans som vänta, jag har HD va? Ja. För jag såg att det var någon sån där typ grej att de skulle sänka hastigheten på YouTube. Bara för att inte överbelasta servrarna just nu. På grund av corona, typ. Jag säger coronavirus, men coronaviruset. Bara för alla videos har sett. Typ. Ja just det, The Last of Us Part 2 är det som kommer 29 maj också. Den här klämmer för en mini dock, kan jag tycka. Ja, är det Bioshock eller? För det har jag nog sett rykten om i alla fall. Ja, Bioshock är det. Det här är coolt också. Vänta. Vad är det? Är det Borderlands? Nej, det är nog kanske Bioshock är det. Ja, det var Bioshock. Det såg ut som Borderlands först, men... jag har faktiskt hela den här samlingen. På PS4. Men det här är ingenting för mig heller. För att jag... Det är någonting med mig och first person shooter som inte jag kan... Jaha, okej, okay, så det kommer Borderlands också. Ah, okej. Okay. Coolt, men... ingenting för mig antar jag. Nej, men vad heter det? Om det kommer att komma en vanlig direct. För att det har ju funnits så här mönster förut där de har haft en vanlig Nintendo Direct. Typ... någon vecka eller två efter en mini. XCOM Collection 2 det också har varit ett rykte. Och det är inte riktigt heller någonting för mig tyvärr. Det är... turn-based tactical RPG. Men det är ändå coolt faktiskt. Det är ändå Bioshock, Borderlands, XCOM
Och 29 maj. Allting kommer 29 maj. Old enemies face off in a new trailer for the Marvel Ultimate. Ja, är det en sån här DLC till Marvel Ultimate Alliance eller vad heter det? Trean. Och det här är också så här, jag har inte heller spelat detta för att jag är inte så där mycket inne i Marvel universumet. Det är vad det är. Jag hoppas ju att det finns någonting under den här presentationen som är för mig. Men som jag, om jag fattar rätt, så ska det här spelet vara, det ska vara ändå bra men inte superduper bra typ. Att det ska ha typ lite så här tekniska problem i sig. Typ framerate och grejer. Jag kan ha fel, jag vet inte. Don't quote me on that. Tänk vad sjukt egentligen om alla spel skulle öka de available. Tänk om allting skulle komma 29 maj. Det skulle vara sjukt. In the darkest depths of the ocean lies a really fun game. A really fun game. You are the last of the human race. A really fun game. Vad är detta för något? Capcom. In this deep sea exploration game, you collect resources to Metroid i vatten. Craft items and dive deeper into the abyss. Ah, jag tycker det ser lite halvsegt ut. You better watch those oxygen and pressure levels. And if that's not challenging enough, Shinsekai's time attack mode and dive boasts a perilous maze for you to race through, culminating with a final monstrous threat. You know, it can be heavy down there. So why not lighten the mood with the. Det ser lite halvsegt ut att vara under vatten hela tiden. By modifying audio filters. The time has come to discover the truth hidden beneath the ocean's surface. When Shinsekai Into the Depths launches on Nintendo Switch. Ja, det är ute nu. Det är ändå rätt sjukt att de släpper liksom sådär a free update till Animal Crossing. Och det här är ingenting jag har spelat eller skaffat nu eller. Och det är för att Animal Crossing är ett liksom så här spel som så här, jag finner inget riktigt nöje i typ. Det är liksom så här, du kan spela det här spelet för evigt typ. Och ja, jag vet, jag spelar NHL och grejer, men det är som så här, du kan gå och plocka frukt och grejer och sen så typ, ja. That's it. Jag vet inte, jag bara, jag tycker det är roligare med bossar och grejer. Jag vet inte, det är inte riktigt någonting för mig i alla fall med Animal Crossing. Men sen, som vanligt, så ska man aldrig säga aldrig för att jag förstår ändå själva grejen varför folk tycker om det. Därför att det liksom. It'll usher in some newly added features, including the Earth Day event. Of course, we'll continue to bring you the latest on updates and more via the official Animal Crossing. Det är sjukt att de släpper redan så free update typ en månad efter spelet kom. We hope you enjoy the updates and everything else about your life on the deserted island. Kom igen, nu måste vi komma igång med något bra här. Hey look, someone's hiring. Vad heter? Oh, this is your dad's company? Apparently they offer a wide range of services. Är det där Nintendo? Nej, det är inte Nintendo. Job description entails many responsibilities. You'll deliver items. Vänta, släppte inte de något? Släppte inte Nintendo något spel ganska nyligen? Där man skulle typ bära en bår, en sån här sjukhusbår typ eller någonting. Det känns som att det är liknande grej nästan. Uh-oh. That projector won't do. Think you can take care of that? Whether you conduct yourself in a professional manner or opt for more creative solutions, do what you need. Nej, jag menar, det ser inte heller så där jättekul ut. Hur långt har vi kommit in? 10 minuter, 18 minuter måste. Good job. Det är ute nu. Good job. Bra namn på spelet. Catherine har också ryktats, tror jag. Det är inte riktigt heller någonting för mig. Det är. Jag vet inte, det är inte något för mig. Känner jag.
Little does he know, temptation might lead to his own demise. In this cult classic, your choices will affect how their relationships unfold, and it only gets weirder. Deservedly, not only is Vincent riddled with guilt during the day, he's also... Jag har sett gameplay på det här innan, men jag tycker fortfarande bara att det ser så konstigt ut. Ni kanske kommer ihåg att det fanns spel på Nintendo 3DS som hette typ Pushmo eller någonting sådär. Och jag tycker det påminner lite grann om detta. Fast utan en tecknad, eller tecknad, ja. Någon konstig djur eller något. A free update for the Ring Fit Adventure game will pump up its audio. Okej. Det här spelet har jag faktiskt. Konstigt nog. typ som ett Guitar Hero eller typ så. Det är ju coolt. För som sagt, jag har det här spelet och det är faktiskt väldigt bra gjort. Jag är lite förvånad över att det var så bra. Skaffar man det spelet och försöker typ så här motionera med det spelet, man blir trött på typ 20 minuters träning av det spelet. Det är faktiskt väldigt bra. Men jag har läst någonstans om att det ska vara svårt att få tag på just nu på grund av att när folk började gå in i karantän och grejer nu under coronavirus under coronaviruset tror jag, så skaffade folk detta. Jag vet inte om det var på grund av att ersätta vanlig motion eller istället för att gå till gymmet eller något sådär. Och jag måste säga att det är faktiskt en väldigt bra ersättning mot gymmet tror jag. Jag tränade så pass hårt i början så att jag typ skadade knät gjorde jag, så jag kunde knappt gå typ. Okej. Kom igen, jag vill se något kul. King's Bounty series has been influencing the evolution of Western RPGs. Är inte det gamla PC-spel? And now it's back with a fresh look and a new approach. This straight up sequel will pit army against army, sending the player on. Vänta, när stod det att updaten var det nu? Updaten var ute. The graphics are Ring Fit Adventures. Your choices matter more than ever. And so does the terrain you stand on. So master your surroundings like the master strategist you are. Across the land, you'll meet new people whose ethics and det är som sagt tactical RPGs och grejer sånt där. Det är inte min grej riktigt. When King's Bounty 2 launches on Nintendo Switch in 2020. 2020. Säg ni 2020 eller 2020. Jag tycker det är lättare att säga 2020. Okej, nu kommer det bli så här nyhet om nya fighters och någonting. Nu har jag suttit alldeles för länge i en konstig situation så att mitt knä typ är skadat. Arms. Arms-karaktär. This fighter is a bit unusual thanks to those extendable arms. So we'll have to extend our development. Vänta, det fanns inga arms-karaktär innan i Smash. The next spider will be announced and released this June. Okej. På ett sätt är jag lite förvånad över att inte det har funnits de karaktärerna innan. Don't miss this arms game trial. A free game trial of arms will be available exclusively to Nintendo Switch. De hade ju these elite fighting superstars share one thing typ som ett online demo innan det här kom ut. Och jag har provat det och jag tyckte inte riktigt det var så jättekul. Vänta lite, är det full game? Så låt oss säga om jag laddar hem det spelet och så spelar igenom kampanjen. Maybe. Okej, Bravely Default 2. Hur långt har vi kommit? Okej, det är typ halvvägs ungefär. Jag hoppas att sista halvan kommer att bli typ så här skitstarkt bara. Här har vi grejerna. Donkey Kong, Mario, Zelda, Metroid. Eller någonting. Det är typ ryktat som typ ny teaser till både Breath of the Wild-uppföljaren och Metroid Prime. Plus massa andra grejer också. Det här spelet ser kul ut och jag tycker faktiskt att ettan ser också kul, men det är fortfarande här med RPG så grejer att jag är rädd för att jag
inte kommer att greja ut det. Någon som hamnar på en strand efter att de har varit i... Det känns som typ Link's Awakening grej nästan. You dare claim the crystals? You do not know their worth. He also encounters. Var det voice acting i första spelet? Eller var det bara nu här i tvåan? Elvis. Vilket namn. Alltså, nu vänta, Adele. Ska vi ha massa typ artistnamn eller någonting? Gloria. Finns det inte en artist som heter Gloria? Någonting. I will survive, har jag för mig. Those who have gotten hold of special items known as asterisks. These stones allow their holders to take on jobs such as thief or black mage, becoming infinitely more powerful in the process. Det känns ju som att men det känns ju som att detta är typ nya Final Fantasy-serien typ nästan för Nintendo och deras plattformar. Det känns som det, för det var så populärt ju med de första eller första spelet på 3DS. Hosta. Jag gör så också för att inte ni ska bli döva. Men det kanske ni blir ändå. Jag är lite uttråkad just nu, måste jag ärligt säga. För som sagt, det är lite så här. Det ser bra ut, men det är ändå liksom så här. Jag vet att jag kommer nog antagligen inte spela detta. För det är fortfarande RPG. Man kan ju prova demot i alla fall. Demot i alla fall gratis. Jag tyckte det var så roligt att jag sa bara, nej, jag kommer nog antagligen inte spela det. Och sen bara, demo available now. Och så bara, fast man kan ju prova. Square Enix's beloved series Bravely Default 2 will release this year. Bravely Default 2. Är den kvar? Ja, helt okej. 9 minuter till. Tabletop classics from around the world. Tabletop classics, så är det typ så här Monopol eller någonting. Otello. Backgammon. Biljard. Massa kortspel och grejer. Det är ingenting för mig i detta heller. Inte ens när det var air hockey. Hanafuda, backgammon, renegade, checkers, president, dominoes, speed, hare and hounds, blackjack, four in a row, chess, shogi, mini shogi. Vänta, var det online på detta? Eller? Mahjong, sevens, golf, darts, Texas hold'em, nine men's morris, air hockey, war. För om det var online så kanske, för takoyaki, billiards, hex. Det är många. Jag gillar så här, jag gick bowling. Slot cards, dots and boxes, hit and blow, pig's tail, mahjong solitaire, last card, fishing, Klondike solitaire, toy tennis, toy soccer, toy curling, toy boxing, toy baseball. Battle tanks, team tanks. Jag gick från typ såhär, nej, det här kommer jag inte skaffa. Till att det är faktiskt ganska häftigt ändå. Det är många, många olika spel. Vad sa han? 51 olika spel. Some cases, okej, okay. Okay. Matchup. When Clubhouse Games 51 Worldwide Classics launches on Nintendo Switch June 5th. För ett pris möjligtvis kanske. Alltså om det är online och allting så. Real Master Ninja, please stand up. Splatoon kopia. Oh, so you're the ultimate ninja, are you? Well then, prove it in battle. As one of 8 players, you must earn the most points to claim victory. Sprint. Så jag bara shamelessly typ att ta nej, kanske inte helt Splatoon, men man kan ju på ett sätt se att det är inspirationen är Splatoon. Det kan man ju se.
and wield an arsenal of skills. Ja, jag blev faktiskt lite chockad över det där tabletop grejen. För först liksom så här tänkte jag backgammon, hotell och grej. Och då tänkte jag först på typ så här local, att det bara är local. Och då tänkte jag liksom så här, men det är ju sån saker man kan spela liksom hemma också med vänner och grejer. Men om det är online och det var massvis med grejer med typ tennis och det var bowling och golf och minigolf och allt möjligt. Då kanske. Free to play. What? Check out what you can play on Nintendo Switch. Enter Luke Skywalker's Jedi Academy. Ja, det är där Star Wars Jedi Academy. Detta har det ju också ryktats en hel del om de senaste dagarna. Det här är faktiskt ett spel jag hade på Steam för. Ja, det är idag är det. Oh, okej. Star Wars Racer också kommer. In this remade Dragon där, nu kommer det. Panzer Dragoon. Det här spelet, när de visade detta var det förra directen, var jag sugen på detta. Ska jag skaffa Star Wars? Det är idag. Yo, let's go. Ja, men det är faktiskt häftigt. Det är ju bra grej. Det här visste vi innan. Men Star Wars och Panzer Dragoon, ska jag skaffa dem idag? Vänta. Ingen aning. När var det jag vet inte. Star Wars Racer skulle komma. Jag vet inte vad det är för någonting. Är det något? Burnout Paradise Remastered. Det är ju coolt. Visst, det kommer säkert vara lägre framerate och grejer, men Burnout Paradise är faktiskt ett bra racingspel. Känner igen det namnet. Det kommer inte på typ sån här någon annan konsol. Det här ser jag väldigt mycket fram emot. För det här kommer jag antagligen skaffa på PC och spela med lite vänner och sånt. Well, it's been fun, but today's Nintendo Direct Mini isn't over yet. Är det bara en? Ja, det är den sista. Nej, okej. Jag skojar bara. Va? Är det sista? With an expansion pass, the world of the Pokémon Sword and Pokémon Shield games will grow. The sprawling island in the sea, the Isle of Armor, and the frozen snowscape known as the Crown Tundra will be accessible in the Galar region. Jag vet inte vad jag ska säga. It's a new adventure to embark on with new people to meet along the way. Är det sista? Då gråter jag. Om det är, jag hade velat ha någonting så här där de kommer ut med någonting nytt. Eller typ ett nytt Metroid eller. In this challenge you will enter one of two towers, the Tower of Darkness or the Tower of Light. Jag vet. You may only choose one. Det här är säkert jättestort för dem som gillar Pokémon och grejer, och så sitter jag här och dissar. If you choose the Tower of Darkness, it will learn. Jag tyckte det var roligt och jag tror det var Hugo som skrev när jag skrev typ så här, var besviken över att det var en Pokémon Direct för några månader sedan. Och då så skrev typ Hugo bara att, ja men det behöver inte utesluta en vanlig Direct liksom. 2 månader senare eller någonting så sitter vi här nu. Det tog 2 månader innan vi fick en vanlig Direct. Och jag tycker det är lite segt ärligt talat, för att det har varit tomt på schemat, så att tomt på release schemat
Ja, alltså, jag vet att veta att detta var sista nyheterna för den här videon. Så jag blir inte gladare på Pokémon. Det hade ju varit skönt om det hade blivit en vanlig Nintendo Direct typ nästa vecka eller någonting, eller om 2 veckor. För jag kan tycka att ja, det är det. För jag kan tycka så här att jag kan tycka så här att Nintendo Direct Mini ska vara till för att komma ut med liksom så här, med lite tredjeparts spel och det, vilket de gjorde jättebra här nu egentligen så sett. Men det är ju en vanlig Direct som behövs snart. För att det är jättebra med support med 3D-part och allting. Men Nintendo själva behöver ju få ut spel. Och nu kom ju Animal Crossing ut i... Var det förra fredagen? Var det, tror jag. Och det var allt liksom. De har inte några andra planerade, förutom nu då Bravely Default och Xenoblade och allting sådär, men de har inga andra spel liksom så här. Jag skulle säga att just nu så känns det som att det är ett av de sämre åren Nintendo har haft på ganska länge. Och visst, det är möjligt att de kommer att komma med stora spel till hösten eller någonting, men förr i tiden så har de i alla fall haft stora spel även på våren också. Jag tänker på Mario Tennis till exempel, släppte de ju på våren. Breath of the Wild var på våren. Mario Kart 8 Deluxe, även om visst okej, det är en port. Och Donkey Kong Country Tropical Freeze var också en port. Så är det liksom lite sådär. De behöver få ut fler spel. Och jag kan undra egentligen, vad är det de har, de som har fått rykten och grejer, och då ändå är ganska så säkra källor. Vad har de fått egentligen ifrån att just det här med Metroid och Zelda och grejer. Så jag hoppas på att det här inte är slutet. Att detta inte är det enda vi kommer få se förrän typ i juni eller någonting. Utan jag hoppas på att vi kommer få se en vanlig Direct inom ett par veckor eller någonting. Men vi får se. Det var nog allt faktiskt för den här videon. Vi kan ju i så fall bara titta lite snabbt på någonting som som sagt, det här var någonting som så här förvånade mig lite grann, för att när liksom de visade först så tänkte jag liksom så här brädspel på Nintendo Switch liksom, vem spelar det, tänkte jag säga, men sen så var det liksom så här, när de visade att det var så många spel. Många coola grejer tyckte jag liksom. Det känns som att det var typ allt man kunde spela. Och sen så, om man nu kan köra online på det, så kan det faktiskt vara intressant, tycker jag. Men det var 5 juni. Vi ska se vad de sa. Team players. Detta kommer ju idag. Jedi Academy launches on Nintendo Switch today. Detta kanske. Star Wars Episode 1 Racer is coming soon. Coming soon, okej. Okay. Men det här är jag lite sugen på att skaffa idag. Detta och Star Wars. Och så var det ju lite olika demos och grejer sånt där som man kan ju prova i alla fall så länge det är gratis. Ja just det, sen var det ARMS trial. Och man kan ladda hem available now på updaten. Nej, så att det var ändå från 3D-part, så var det en väldigt bra Direct så. Men jag hoppas på att Nintendo har egna grejer också, förutom RPGs. Men i alla fall, jag ska tacka för mig, och så ses vi när vi ses helt enkelt. Det är ju svårt för mig att säga när jag kommer att få tid och det. Det är beslutet nu att det är distansläsning för mig på högskolan, så att det gör att jag kommer nog att vara hemma ganska mycket, så att vi får se. Men samtidigt vill jag ha någonting att prata om eller så.
Så att ni får ha det jättebra och så hörs vi. Hej då.